trodde. Utan en lott har avgjort att första melodin ska bli den gamla jukeboxen. Välkommen vid dirigentpulten, Bengt Palmers. Och välkomna också med melodi nummer ett, Landslaget. Landslaget med melodi nummer ett, håller jag på att säga, men melodi nummer två dirigeras av Lars Samuelsson. Välkommen Lasse! Melodin heter Oh Josie och artisten, ja det är han som tycker att han har ett sånt väldigt krångligt förnamn. Så det blir bara välkommen Runesson! Glömmer aldrig tiden, en saga som blev sann.
det var melodi nummer 2, Oh Josie. Det är dags för en ny dirigent, Alain Leroux. Välkommen. Alain har hand om melodi nummer 3 som heter Ska vi plocka körsbär i min trädgård? Och den framförs av Dolls tillsammans med en liten debutant, Ann-Christine Bärnsten. Välkommen! Ann-Christine begått sin scendebut. Nog så förföriskt med melodi nummer 3. Ska vi plocka körsbär i min trädgård? Här åker dirigenterna ut och in som pingpongbollar. Bruno och Glenmark, välkommen! Med melodi nummer 4 som heter Lady Antoinette. Den ska framföras av Glenmarks, det vill säga Ann-Louise Hansson, Karin och Anders Glenmark. Och Hadar! En av oss måste vika. Står här med min rival. Våra chanser är lika. Älska eller dö. Lady Antoinette, kulan är vår roulette.
ska ta mig. Älska eller dö. Snart ska valet bli lätt. Lady Antoinette. Oddsen. Nummer 4, Lady Antoinette. Och den vilt skjutande herr Glenmark har lämnat plats för Lasse Samuelsson. Jag hoppas att han inte skjuter så där i vardags. Lasse Samuelsson, det är dags för melodi nummer 5 som heter Jennie. Och nu när det är en liten flicka inblandad så kanske ni kan förstå att jag får säga välkommen till Lasse Berghagen. Jag vet att du sitter ikväll på ditt rum med ett brev i din hand. Du vill blunda och drömma men kan inte glömma att allt känns så hopplöst ibland. Du spelar en skiva och minns några bilder du har i ett skrin. Jag vet att du gråter, kanske aldrig förlåter att tiden förändrat melodi. Till en värld du levt i förut. Men din dagbok i handen är som tecken i sanden, som havet nästan suddat ut. Jennie, Jennie, världen väntar på ditt svar.
var det nästan snudd på lite farligt. Jag roade mig med att ta tid på Lasses låt här, därför att melodierna får inte vara mer än 3 minuter. Och ni anar inte vad Lasse Berghagen och Lasse Samuelsson har försökt öka tempot på den här melodin hela dagen. Nu gick de, ja, en halv sekund över, så det får vi godkännas. Melodi nummer 5, Jennie, godkänd alltså. Och så säger jag välkommen igen till Sven-Olof Waldorf. Det var ett väldigt springande på dig. För melodi nummer 6 som heter Rockin' and Reeling. Välkommen Ted Gärdestad. Ted Gärdestad för melodi nummer 6, Rockin' and Reeling. Nu tänker jag faktiskt be Sven-Olof Waldorf vara så originell så att han stannar kvar vid dirigentpulten. För att vadå? Jaha, nu förstår jag. Ta hand om melodi nummer 7 som heter Bang en boomerang. Nej, så kan det inte heta. Måste vara svenska. Bang en boomerang. Välkommen Svenne och Lotta! Yeah.
Så lät melodi nummer 7, Bang, en bumerang i Svenne och Lottas samspelta version. Minns ni det lilla samtal som vi hade mellan artisterna innan vi brakade loss här på scenen? Då var det någon av artisterna som sa att juryn kan ju påverkas av någons enorma utstrålning eller eventuellt brist på utstrålning när de sitter och tittar på programmet. Men så är inte fallet, för juryn ser oss faktiskt inte, de bara hör oss. Så nu vet ni det, det är bara ljudet som gäller för juryn. Förra melodin var alltså nummer 7 och jag antar att det inte finns en enda katt i hela Sverige som inte har räknat ut att nästa melodi är nummer 8. Och Bengt Palmer ser tillbaka vid dirigentpulten. Melodin heter Michelangelo, men så svara då. Välkommen Björn Skifs! Melodi nummer 8, Michelangelo, men så svara då. Jag ska be att få buga mig. För Leif Strand, välkommen. Melodi nummer 9, Som min vän, Göran Fristorp. Jag är så rädd.
jag känner att du, att du är min vän. Thank you.
Melodifestivalen. Här må ni tro att det är pirr, pirr, lite dukidukididuk, sånt där. Lite varstans. Och det har varit vadslagning i korridorerna och alla har vankat fram och tillbaka. För nu, jurymedlemmar, är vi helt i era händer. Men först ska jag tala om det blir så att en eller flera melodier placerar sig på första plats, då måste vi gå till en omröstning. Och då blir det så att varje jurymedlem får en poäng var att lägga på den melodi som hon eller han tycker är bäst av de som ligger på första plats. Har jag uttryckt mig klart, hoppas jag, så att ni har förstått det hela. Chans till en sista funderare med några få tongångar från varje melodi. Gamla jukeboxen spelar en sång.
ut i landet. Är ni beredda? Jag ber att få anropa Luleå. Åse Guldbrandsen, är du där? Jag är här. Hej. Hejsan, hejsan. Hur är det med era poäng? Jo då, det är bara fint med dem. Jaha, och jag kan du börja med ettan som har fått 4 poäng. Nummer 1, den gamla jukeboxen, 4 poäng. Melodi nummer 2, 2 poäng. Oh Josie, 2 poäng. Trean, 1 poäng. Nummer 3, 1 poäng. Melodi nummer 4, 7 poäng. Lady Antoinette, 7 poäng. Och nummer 5, 14 poäng. Och Jennie, 14 poäng. Nummer 6, 3 poäng. Nummer 6, 3 poäng. Melodi nummer 7, 7 poäng. Ett ögonblick bara, nummer 6, 3 poäng. Och 7an, 7 poäng. 7, 7 poäng. Du får vänta lite, vi ska fram 7an på tavlan. Ja. Melodi nummer 8, 4 poäng. Michelangelo, 4 poäng. Och nummer 9, 4 poäng. Nummer 9, 4 poäng. Och slutligen 10an, 9 poäng. Sången lär ha vingar, 10 poäng. Nej, 9 poäng. 9, förlåt mig, jag hörde fel. Blir detta 55 nu då? Det gör det. Fint att ni har det. Tack så mycket då, Luleå. Tack, tack. Tack. Falun, hör ni mig? Här är Falun, ja. Hej, Bengt Polo Johansson hoppas jag. Ja, hej ja. Karin. Hej. Hur har ni tänkt idag? Det är lika riktigt god spridning som Luleå, kanske inte, men ett mycket klart ställningstagande har vi i Falun. Jaså, det ska vi. Vi börjar med melodi nummer 3 och sätter en etta. Ska vi plocka körsbär får en poäng. Nummer 4, 2 poäng. Lady Antoinette, 2 poäng. Nummer 5, 18 poäng. Oj, Jennie, 18 poäng. Nu får ni vänta länge tills vi räknar fram rätt siffra här. Det blev 32 det. Vidare. Nummer 6, 7 poäng. 6, 7 poäng. Nummer 8, 2 poäng. Nummer 8, 2 poäng. Blev det riktigt rätt med 7an där? Är det rätt att det ska stå 7? Ja, det är det tydligen. Ja, vi går vidare. Nummer 9, 1. Nummer 9, 1, ja. Och 10 slutligen, 24 poäng. Sång, lära, vingar, 24 poäng. Det gör 33 sammanlagt det. Ja, ska vi se hur det står. Sången lär av vingar, sång nummer 10 är den som leder. Tätt följd av nummer 5, Jennie. Tack, Falun. Tack. Karlstad. Karlstad, ja. Ulf Schenkmanis. Det stämmer också. Hej där. Hej, hej. Har ni det lika spännande? Ja, det har varit spännande. Vi ska jämna ut siffrorna lite grann nu. Ser du? Ja, det är bra. Vi ser då. Melodi nummer 1. 2 poäng. Den gamla jukeboxen, 2 poäng, ja. Melodi nummer 2, 1 poäng. Oh Josie, 2 poäng. Melodi nummer 4, 7 poäng. Melodi nummer 4, 7 poäng. Och melodi nummer 5, 6 poäng. Jennie, 6 poäng. Melodi nummer 6, 16 poäng. Nummer 6an, 16 poäng. Ted Gärdestads låt, ja. Melodi nummer 7, 8 poäng. 7an, 8 poäng. Melodi nummer 8, 12 poäng. Melodi nummer 8, 12 poäng. Och melodi nummer 9, 3 poäng. 9an, 3. Hur står det nu? Nu leder Jennie så vitt jag kan se. Tätt följd av sången lär ha vingar. Tack så mycket, varsågod. Karlstad. Då anropar vi Göteborg. Ja, Håge Sigurd. Här är Göteborg, Karin. Hur har du det? Jag har det bra, ja. Men det var inte det du ville veta. Nej, jag ville veta hur du har det med poängen. Ja, vi har fått ihop lite grann här också. Ja, det var skickligt. Melodi nummer 1, 1 poäng. Melodi nummer 3, 3 poäng. Trean, 3 poäng. Melodi nummer 5. Nej, den ska få 5, va? Tack. Vidare. Melodi nummer 5, 15 poäng. 5, 15 poäng. Melodi nummer... Nej, ett ögonblick. Ja, jag har besvär med kulramen här, ser du. Ja, vem är inte det? Fortsätt.
Melodi nummer 6, 7 poäng. Melodi nummer 6, 7 poäng. Melodi nummer 7, 5 poäng. Melodi nummer 7, 5 poäng. Vi ska rätta till en sexa här först, så. Melodi nummer 7, 5 poäng. Melodi nummer 8. Ett ögonblick, Håge. Ja. Melodi nummer 8. Melodi nummer 8, 12 poäng. 8, 12. Ja. Melodi nummer 9, 5 poäng. 9, 5. Och melodi nummer 10. 10. 7 poäng. 7 poäng. Det blir 40 det. Ja, 55 tillsammans. Ja. Nu ska vi se. Jennie ligger i täten med 53 poäng. Och sen kommer Sången lära vingar med 40, inte sant? Om jag kan se det rätt. Rock'n'reeling ligger 33 poäng. Tack så mycket, Göteborg. Vi går vidare till Umeå. Kjell Ulvhjelm, hör du mig? Jag hör dig. Hej på dig. Hej, har ni varit oeniga? Nej, jag kan inte säga det, men vi är ganska spridda även om vi har tyngden lagd åt ett visst håll. Ja, det ska bli spännande att höra. Melodi nummer 1, 18 poäng. Melodi nummer 1, 18 poäng. Melodi nummer 2, 5 poäng. 2, 5 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. 3, 4 poäng. 4, 2 poäng. Lady Antoinette, 2. Melodi nummer 5, 4 poäng. 5, 4. 6, 1 poäng. Sexan, 1 poäng, ja. Ja, 1 poäng heter jag, det är riktigt. Tack ska du ha. Ja, det kan vi. 7an, 8 poäng. Nummer 7, 8 poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 8, 2. Och melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Och sen har vi några på tian också. Ja, kommer de? 9 poäng. 9 poäng på tian. Och det ska bli 55. Ja, vad bra. Mm. Det är lustigt, det håller sig ganska lika hela tiden. Femman ligger först, sen kommer tian på 49 poäng. Vad är det som kommer sen? 34, sexan va? Ligger på tredje poäng. Tack så mycket, Umeå. Tack själv. Hej. Hej. Jag ber att få anropa Örebro, Maud Nylin. Ja, vi är här. Vad har ni kommit fram till? Vi har röstat så här. Melodi nummer 1, 1 poäng. Ettan, 1 poäng, ja. Melodi nummer 2, 5 poäng. Melodi nummer 2, 5. Trean, 4 poäng. 3, 4 poäng. Fyran. Ett ögonblick. Så ja, tack. Fyran, 9 poäng. Fyran, 9 poäng. Femman, 7 poäng. Nej, nu blev det inte fel på Lady Antoinette. Ja. Femman, 7 poäng. Ja, den har fått det. Mm. Sjuan, 16 poäng. Sjuan, 16 poäng. Åttan, ett ögonblick. Ja, varsågod. Åttan, 10 poäng. Tack, vidare. Tian, 3 poäng. 10, 3 poäng. Ja, det blev lite fel här, men vi väntar lugnt. Så, nu är det rätt. Det är svårt det här, förstår ni, med tavlan. Men det sitter några figurer bakom och räknar på kulram, så jag hoppas att det ska stämma. Tack, Maud i Örebro, Norrköping, hallå. Ja, Norrköping. Lars Ture Ljungdahl, är det ja, du? Ja, det stämmer det. Då är vi väldigt spända om ni ska förändra den inbördesordningen här. Ja, vi får se när vi har lämnat våra 55 poäng. Vi gör det inte på en låt i alla fall. Nej, det gör vi inte. Nej. Melodi nummer 1, 2 poäng. Ettan, 2 poäng, ja. Tvåan, 1 poäng. Tvåan, 1 poäng, ja. Trean, 5 poäng. Nummer 3, 5 poäng. Fyran, 12 poäng. Fyran, 12 poäng. Sen har ett ögonblick. Det bläddras väldigt här, så. Så, ja, varsågod. Ja, sen har vi några poäng på femman också. 24 stycken. Oj, nu med 5, 24 poäng. Var det inte det? Jo, ja. Just det. Nu.
Varsågod. Nummer 6, en poäng. Nummer 6, en poäng, ja. Sjuan, 5 poäng. Nummer 7, 5 poäng. Det är 49 där. Nummer 9, en poäng. Nummer 9, 16, ja. Och nummer 10, 4 poäng. Nummer 10, 4, vilket gör 56 poäng. Fortfarande leder femman stort, efter vad jag kan se. Sen kommer tian, sången lära vingar. Och vad är det som kommer sen? 49 poäng på 7. Det här är spännande. Tack så mycket, Norrköping. Hur har ni det i Skåne då, Malmö? Grafström. Jo, tack. Vi har det väl ganska bra. Det har snöat idag, så vackert här ute. Så. Även hos er. Ja. Jag gratulerar. 7 flingor. Jag kunde väl tro att det var något sånt. Ni ser inte det så ofta, förstår Nej, jag. Det är sällsynt. Vi har i frysboxen hemma och tittar på den. Har ni några poäng då? Ja, vet, vi har en enorm jury utspridd över Skåne från Löddeköping i norr till Ystad i söder som har röstat så här. Nummer 2, 6 poäng. Nummer 2, 6 poäng. Då är det 20 där, ja. Nummer 4, 1 poäng. Nummer 4, 1. Nej, ett ögonblick, det ska bli 40 där. Svårt ni har. Det står 30 på tavlan, ska bli 40. Har jag fel? Kan jag få en? Tack så mycket. Vi går vidare. Nummer 5, 3 poäng. Nummer 5, 3 poäng. Så ja, tack. Vidare. Melodi nummer 6, 3 poäng. Melodi nummer 6, 3 poäng, gör 38. Melodi nummer 7, 14 poäng. Melodi nummer 7, 14 poäng. Och så tar vi 8 som får 6 poäng. 8, 6 poäng. Och 9 får 3 poäng. 9, 3, 19. Och så har vi sparat just det du sa, 19 poäng till nummer 10. Jaha, 19 poäng till sång nummer 10. Är det där rätt? Blir det 75 det? Ja, det får ni kolla som är bakom. Ja, bakom tavlan finns det nämligen små figurer som kan räkna. Är det göteborgare? Ja, ja. Ska de inte kunna räkna dem då? Tack snälla Malmö. Tack själv du. Sundsvall, är ni där? Ja, här är Kjell Lenno, hej. Hej. Har spritt en massa poäng på samtliga melodier här. Ja. Och den är första, demokratiskt. Ja, vi är demokratiska. Ja. Den första har fått 7 poäng. Gör 35. Den andra har fått 3 poäng. 23. Melodi nummer 3, 3 poäng. 3, 3 poäng. Melodi nummer 4 har också fått 3 poäng. 4, 3 poäng, gör 43. Melodi nummer 5 har 9 poäng. 5, 9 poäng. Det gör jämnt 100 det. Jaha, och den sjätte... Nej, ett ögonblick. Nu måste det bläddras här, förstår du igen. Sådär, ja. Varsågod. Den sjätte har fått 3 poäng. Nummer 6, 3 poäng, gör 41. Ja. Nummer 7 har fått 1 poäng. Sjuan, 1 poäng, 64. Nummer 8 har fått 3 poäng. 8, 3 poäng. Och nummer 9, 14 poäng. Nummer 9, 14 poäng. Och så har vi slutligen nummer 10 har fått 9 poäng här i Sundsvall. Sång nummer 10, 9 poäng. Tack ska du ha. Tack Sundsvall. Fortfarande är ställningen oförändrad mellan de tre första. Då anropar vi Växjö. Sven-Olof Olsson, är du där? Jag finns här, ja. Ja, och siffrorna är inte hemliga, va? Icke alls. Nej. Och här är det framförallt två låtar som har fallit å läppen, som man säger. Jaså. Men vilka det blir ska vi se nu då? Ja, det ska bli spännande. Melodi nummer 1, 2 poäng. Melodi nummer 1, 2, ja. Melodi nummer 4, 1 poäng. Melodi nummer 4, 1, ja. Melodi nummer 5, 16 poäng. Femman, 16 poäng, gör 116. Ja. Och melodi nummer 6, 3 poäng. Sexan, 3. Och sjuan, 15 poäng. Sjuan, 15 poäng. Nummer 8, 3 poäng, 3. 8, 3 poäng. Nummer 9, 9 poäng för ordningens skull. 9, 9 poäng. Och
Så är ett ögonblick, det ska stå en 42 där först. Ja. Ja, så är det 6 poäng kvar i 55 på nummer 10. 6 poäng till sång nummer 10. Ja, det håller sig ganska jämnt det här tycker jag. Tack Svexjö. Tack ska ni ha. Stockholm, Sven Lindahl, är ni med oss? Vi är med och här kommer våra enorma poäng från Stockholm. Melodi ja. Nummer 1, 10 poäng. Ettan, 10 poäng. Melodi nummer 2, 2 poäng. 2 poäng, ja. 3, 9 poäng. 3, 9 poäng. Det gör 30 jämte. 4, 4. 4 poäng. Det är så bra när ni gör det så lätt för mig, ja. 5-1 poäng. 5-1. Ja. 6-3 poäng. 6an, 3 poäng. Melodi nummer 7, 5 poäng. 7an, 5 poäng. 8an, 1 poäng. 8an, 1 poäng, ja. Melodi nummer 9, 17 poäng. 9, 17 poäng. Var det slut där? Nu var det slut tryckt och tian har fått 3 poäng. Ja, nu ska vi se. Det här var alltså faktiskt alla juryer har avlämnat sina resultat. Och vi tackar er så mycket. Jag hör nu här utifrån artistfoajén applåder. Det applåderas för Jennie, melodi nummer 5. Lasse Berghagen, segrare. Om man får upp de här kuverten. Nu ska vi se om jag får upp fel kuvert och fel namn och sånt där också här. Nej, det gör jag inte. Melodi nummer 5, Jennie, kompositör, gissa. Lasse Berghagen. Textförfattare, Lasse Berghagen. Då ska nämligen Lasse Berghagen få ett sånt här litet fint kuvert. Du behöver inte dela det med någon alltså. Nej, det där lilla prissumman det där förstår du. Tack. Ska jag be att få kuvert nummer 2. Ska vi se vad det står i den. Det här är öppna kuvert. Det är inte så lätt som ni tror ni som sitter. Äsch. Det är så väl igenklistrade så hemligt allting här hos oss. Ja. Melodi nummer 10. Sången lär ha vingar. Kompositör Bo Sylvén. Finns han här? Nej. Inte. Vad synd. Textförfattare Bo Karlgren. Finns han? Ja, vi kan klappa. Är Bo Karlgren här? Ni är omgivna av ett blygt team tror jag. Men då får en av er hämta det där fina och överräcka sedan. Det var priset på 750 kronor. Och så ska vi... Tack. Roger var snäll och öppnat. Melodi nummer 3. Bang, en boomerang. Kompositör Björn Ulveus och Benny Andersson. Ni är här. Text Stig Andersson. Ja, det är klart att ni... Kom hit. Kom. Kom. Ja, hur ska vi ha med det här då? Ska ni riva det i 3 likadana bitar? Ja, du tar, du sticker fort. Är det så? Tack så mycket och gratulerar alla.
Tack snälla alla för idag. Vi ska hålla riktigt många tummar för Lasse Berghagen och hans Jennie på The Eurovision Song Contest den 22 mars i Stockholm. Det här var ju så roligt så det kunde man ju faktiskt göra en gång till. Klar! Kan vi få höra segermelodin en gång till? God afton, tack för oss! Jag vet att du sitter ikväll på ditt rum med ett brev i din hand. Du vill blunda och drömma men kan inte glömma att allt känns så hopplöst ibland. Du spelar en skiva och minns några bilder du har i ett skrin. Jag vet att du gråter, kanske aldrig förlåter att tiden förändrat melodi. Som tecken i sanden, som havet nästan suddat ut.